ska spela som sagt en live-fast-låt som heter Hanging by a Moment. Anledningen till att vi har papper är för att vi var tvungna att ringa in Johan för, vad var det, 2 dagar sedan. För att han vi skulle spela med från början, han var lite så här inkognito. Så det blev Johan som kom upp och han gör ett minst lika bra jobb och nu ska vi köra och se hur det går. Desperate for changing, starving for truth. Those are where I started, chasing after you. I'm falling even more in love with you. I'm standing in a quiet way to go. Deciding what I'm diving into, just hanging by a moment here with you. Hanging by a moment, I'm hanging by a moment.